технология, hoppas att ni mår bra. Befinner mig på Alfred Nobel Museum i Stockholm. Denna vecka gick vi ut med ett pressmeddelande att vi hade finaliserat första etappen med Delfinien-projekt och startade den andra etappen. Vad kan man säga? Det är det första steget för att få Nobelpris i medicin. Men skämt åsido, för att lyckas med någonting måste man sikta högt, och det är precis som vi hade gjort med Belopinien-projekt. Belopinien-projekt baserat på Belogal plattform, och den här plattformen har extremt stor potential. Den kan användas för utvecklingen av tiotals olika möjliga läkemedel för behandlingen av levercancer och lungcancer. Så skämt åsido, vi siktar högt. Tack så mycket för ikväll. Alltså trevlig kväll och trevlig helg, syns nästa vecka.